Hej och varmt välkomna till vårt digitala healthcare-event. Mitt namn är Maria och jag är analytiker här på Carnegie Banken. Och med mig här har jag Jamal El-Mösle, vd för Elysera Therapeutics. Varmt välkommen. Tack så mycket. Vi kommer först att höra dig prata om bolaget, var ni är på väg, vad ni gör och hur framtiden ser ut. Och så avslutar vi med en liten Q&A-session här. Scenen är din. Tack så mycket. Elysera Therapeutics är ett cell- och genterapibolag i klinisk fas som utvecklar nästa generations beväpnade cancerbehandlingar med fokus på CAR-T-terapier och onkologiska virus. Professor Magnus Sand och hans forskarkollega Diyu från Uppsala universitet har tillsammans med sina team tagit fram en bred portfölj åt Elysera som idag består av 4 läkemedelskandidater. 2 inom området för CAR-T-cellsterapier, 2 inom området för onkologiska virus och en plattformsteknologi som vi kallar iTank som man kan använda för att beväpna CAR-T-terapier och hjälpa dem att möta 2 av de största utmaningarna som den här typen av terapier står inför vid behandling av solida tumörer. Om vi går igenom de olika programmen i ordning här så börjar vi med ELC301. Som är en CD20-riktad CAR-T-terapi beväpnad med iTank som vi använder för behandling av B-cellslymfom. Vi har säkrat finansiering och de regulatoriska godkännanden som vi behöver för att starta den första studien med den här kandidaten. Vi kallar det Karma-studien. Och som tidsplanen ser ut nu så avser vi att behandla första patienten strax efter sommarledigheterna här nu i augusti. ELC401 är vår andra CAR-T-terapi, också beväpnad med iTank-plattformen. Den här gången riktad mot en måltavla som är överuttryckt i glioblastom. Men som vi också tror är överuttryckt i en rad andra solida tumörer. Och därmed ger oss, eller en potentiell partner, en möjlighet att bredda programmet vidare utöver glioblastom om man skulle vilja med just den här kandidaten. ELC201 är ett onkologiskt virus, även det beväpnat med iTank-plattformen. Och ytterligare en immunstimulerande faktor för att verkligen stimulera det här parallella immunsystemet mot cancer. Vilket är själva kärnan i iTank-plattformen, vilket jag inte nämnde tidigare. Men syftet med att använda iTank-plattformen är att trigga ett parallellt immunsystem mot cancer så att du får en dubbel attack mot tumörerna. ELC201 går i teorin att använda vid behandling av vilken solid tumör som helst. Till skillnad från ELC100 som är det fjärde och sista programmet under utveckling, ett onkologiskt virus som är särskilt framtaget för behandling av neuroendokrina tumörer. Där har vi en pågående klinisk studie i totalt 12 patienter. Vi har behandlat 11 av 12 hittills så att vi har bara en patient kvar att inkludera i den studien. Om vi pratar om CAR-T-terapier så kan man säga att det ingår i begreppet immunonkologi. Som alltså handlar om att använda patientens eget immunsystem för att bekämpa cancer. Det finns många olika angreppssätt inom immunonkologi och just CAR-T-cellsterapier har visat sig vara särskilt lovande inom detta i sig väldigt lovande fältet. CAR-T-terapier har nämligen i långtidsuppföljningsstudier visat att patienter som påbörjade behandling för eller som fick behandling för 10 år sedan, både vuxna och barn, idag är tumörfria. Och har ett intakt immunsystem mot cancer, vilket då visar på en botande potential för den här typen av terapier. Det här har lett till att 6 godkända CAR-T-terapier finns idag ute på marknaden. Samtliga godkända för behandling av olika typer av blodcancer. Ingen terapi har ännu blivit godkänd CAR-T-terapi för behandling av en solid tumör. Naturligtvis finns det största medicinska behovet inom området för solida tumörer och även den största kommersiella potentialen. Och iTank har som sagt tagits fram för att hjälpa CAR-T-terapier att nå framgång inom det solida området framförallt. Eftersom att det kan bemöta de här 2 stora utmaningarna som den här typen av terapier står inför vid behandling av solida tumörer. Men som de inte står inför vid behandling av blodcancer. Framförallt då, inom en solid cancer så har du en mycket heterogent antigenuttryck. Det betyder att det är svårt att hitta en tumörmåltavla för CAR-T-cellen som är överuttryckt på samtliga tumörceller och inte bara vissa. På den här sliden så exemplifierar vi det med de här blå cellerna som då visar tumörceller som inte bär måltavlan för CAR-T-terapin. De kommer då undgå CAR-T-attack och bilda CAR-T-resistenta metastaser som inte går att behandla. Det här problemet har du inte i blodcancer för där finns det bra måltavlor som man vet är överuttryckt på alla tumörceller.
Sen har du också en mycket immunsuppressiv mikromiljö i solida tumörer som du inte har i blodcancer. Och den här immunsuppressiva mikromiljön den trycker undan immunsystemet och försvagar effekten av CAR-T-terapin och utmattar CAR-T-cellerna. Det är också svårt att penetrera en solid tumör. Så att iTank-plattformen kan hjälpa till även med det. Så vi kan göra med iTank-plattformen det är helt enkelt att skapa nästa generations CAR-T-terapier som kan trigga ett parallellt immunsystem mot cancer genom att aktivera patientens egna T-celler mot hela uppsättningen av olika relevanta tumörmåltavlor på tumörcellerna. Inte bara den måltavlan som CAR-T-terapin är riktad mot. Sen orsakar också iTank-teknologin en process som i sig trycker ner den immunsuppressiva mikromiljön i en solid tumör och som också i sig stärker funktionen av CAR-T-terapin. Det här är en teknologi som vi använder, som jag nämnde tidigare, i våra egna CAR-T-terapier, men vi tror också att det här går att applicera på i stort sett vilken CAR-T-terapi som helst. Oberoende av vilken måltavla du riktar emot, oberoende av vilka andra genmodifieringar du har gjort med din CAR-T-cell, så ska du kunna applicera iTank-plattformen. Av den anledningen så har vi också en lite annorlunda affärsmodell för just iTank-plattformen i jämförelse med de övriga kandidaterna. Så iTank tror vi att vi kan kapitalisera på upprepade gånger genom att licensiera ut den här flertalet gånger till olika CAR-T-utvecklare och på så sätt generera dels accessbetalningar men också milstensbetalningar och potentiella royalties. Och för de andra programmen så söker vi exklusiva licensavtal med andra bolag som kan framförallt hjälpa till med att driva den kliniska utvecklingen och sen i slutändan om de här produkterna blir godkända, marknadsföring och försäljning. På den här sliden så har jag lyft en del exempel som visar på intresset och potentialen för olika affärer som kan relateras till det vi gör på Elysera. Det första exemplet här är från ett japanskt bolag som har en teknologiplattform som är ganska snarlik iTank i den mån att de också försöker trigga det här parallella immunsystemet mot cancer och motarbeta den immunsuppressiva mikromiljön i solida tumörer. Vi har ett lite annat angreppssätt än vad det här bolaget har. Men de har framgångsrikt kunnat licensiera ut sin plattformsteknologi till flertalet olika bolag, både Big Pharma-bolag och små och stora biotechbolag som har ett intresse i utveckling av CAR-T-terapier. Och i samtliga fall så har de genererat upfrontbetalningar, milstenar och potentiella royalties. Exemplet mellan Novartis och Legend Biotech belyser potentialen för prekliniska kandidater inom det solida området. Så Legend hade utvecklat en CAR-T-terapi som riktade sig mot en måltavla som är uttryckt i småcellig lungcancer. Men som också, likt ELC401, antagligen går att applicera på andra solida tumörer. I preklinisk fas så licensieras den ut till Novartis för 100 miljoner dollar upfront och totalt värde på 1 miljard dollar. Inkluderat alla milstenar som eventuellt också kan genereras då längs med vägen för utvecklingen. Sista exemplet här är mellan Janssen och ett kinesiskt bolag som heter CBMG. Likheten här är att CBMG hade utvecklat två CAR-T-terapier som riktar sig mot CD20. Ena mot CD20, den andra en bispecifik CAR-T-terapi som riktar sig mot både CD20 och CD19. ELC301 i vårt fall riktar sig endast mot CD20 men också beväpnad av iTank-plattformen. De här två kandidaterna jag precis nämnde här nu från CBMG var obeväpnade. De hade genomfört mindre initiala kliniska studier i Kina, naturligtvis med väldigt bra resultat. Och efter de studierna så licensierades de ut för 245 miljoner dollar upfront till Janssen. Vi har visat preklinisk proof of concept för iTank och verkningsmekanismen i omfattande prekliniska studier. Vi har publicerat data i Nature Biomedical Engineering som får anses vara en av världens högst ansedda vetenskapliga tidskrifter. Där har vi kunnat visa en bred attack mot flertalet olika måltavlor. Vi kan visa att vi kan förvandla en så att säga immunologisk kall tumör till en immunologisk het tumör. Det vill säga att den är full med immunceller, vilket är precis det du är ute efter i immunonkologi.
Vi har jämfört effekten av iTank-beväpnade CAR-T-terapier med obeväpnade CAR-T-terapier i olika musmodeller. Och oberoende av vilken indikation vi riktar oss mot, vilken måltavla CAR-T-terapin riktar sig mot eller vilken typ av musmodell vi har använt, så har vi alltid sett en förlängd överlevnad och en minskad tumörtillväxt för iTank-beväpnade CAR-T-terapier, vilket indikerar att det här är universellt applicerbart med vilken CAR-T-terapi som helst. Sen är det också viktigt att påpeka att det här i prekliniska studier inte har adderat någon toxicitet i jämförelse med konventionella CAR-T-terapier. Om vi tittar på ELC301-programmet och Karma-studien så kan vi säga att inom denna indikationen finns det redan 3 godkända CAR-T-terapier, men samtliga är godkända mot måltavlan CD19. 50% av patienterna ungefär kan man räkna med få återfall på de här godkända CD19-terapierna. Vi riktar oss i vårt fall mot CD20 och tanken initialt är att kunna hjälpa de patienterna som inte blir hjälpta av de här standard CD19-terapierna. Förutom att vi riktar oss mot CD20 och inte CD19 som jag nämnde tidigare, så har vi också iTank-plattformen beväpnat då den här CAR-T-terapin med, vilket får oss att tro att vi också kan angripa faktiskt andra celler som andra celler och tumörmåltavlor förutom CD19 och CD20. Det har gått in omfattande mjuk finansiering i det här programmet. Senast 2,5 miljoner euro från ett stort EU-bidrag. Det har gått in 5 miljoner från Vinnova och också 10 miljoner kronor från Cancerfonden via Uppsala universitet. Så stor del av finansiering för den här studien har skett via mjuka medel. Och vi avser att starta studien som jag nämnde tidigare. Godkännande finns på plats, men första patienter kommer sannolikt behandlas i augusti. Vi räknar med att rapportera data från den första kohorten på 3 patienter i slutet på det här året. Och sen från de 12 första patienterna under andra halvan av 2025. Om vi tittar på glioblastomprogrammet och ELC401 så riktar vi oss mot en måltavla som vi vet är överuttryckt i glioblastom. Glioblastom är en väldigt aggressiv form av cancer med en mycket heterogen antigenuttryck och en mycket immunsuppressiv mikromiljö, vilket gör att användningen och att applicera iTank-plattformen i en CAR-T-terapi är särskilt intressant i just det här området, tror vi. Det finns ett stort behov av nya terapier för den här typen av patienter. Och just nu befinner sig det här programmet i preklinisk utvecklingsfas och vi avser att ta det fram i klinik antingen via mjuka medel, så vi har olika bidragsansökningar som vi avser att skicka in och som vi har skickat in och väntar besked på, och eller tillsammans med en partner som kan bedriva den kliniska utvecklingen. Och det är lite samma situation för ELC201 som är ett onkolytiskt virus, också i preklinisk utvecklingsfas, där vi också avser att driva det här programmet in i klinik via mjuka medel och eller med en partner. Om vi pratar om våra 2 olika onkolytiska virusprogram, på den här sliden så har vi lagt dem bredvid varandra för att kunna göra en jämförelse. Så skillnaden programmen emellan är att 201 går att använda för att behandla i stort sett vilken cancerform som helst, medan ELC100 är specifikt framtaget för behandling av neuroendokrina tumörer. ELC201 är också beväpnat med iTank-plattformen och ytterligare en immunstimulerande faktor, 4-1-BBL, för att stimulera T-celler extra mycket och verkligen få till det här parallella immunsystemet mot immunsvaret mot cancer. ELC100 befinner sig i slutskedet av en fas 1-2-studie där vi har behandlat 11 av 12 patienter. Den 12:e patienten tror vi att vi kan behandla under året och slutrapportera studien under året. Och i samband med det så återkommer vi också med information om hur vi avser att driva det här programmet vidare. Om vi tittar på de kommande milstenarna för de kommande 12 månaderna så är det mycket med fokus på kliniska milstenar. Med början här på Karma-studien strax efter sommaren. Och som jag nämnde tidigare då, datarapportering från den första kohorten av 3 patienter under slutet av 2024 i år. Sen avser vi också att behandla sista patienten i ADVIN-studien för ELC100-programmet och även full datarapportering från den här studien under året. Sen för iTank 401 och 201-programmen så har vi potentiella nyheter. Ingenting jag kan lova att vi kommer kunna leverera på, men som vi arbetar intensivt för att uppnå olika viktiga värdedrivande milstenar.
Vi har flera samtal pågående och dialoger som vi kontinuerligt har med potentiella partners för iTank-plattformen. Vi hoppas att vi kan leverera lite positiva nyheter därifrån under året också. Sen för 401 och 201 som jag nämnde tidigare så söker vi olika typer av mjuk finansiering men även samarbeten med andra bolag och forskningsinstitutioner i ett försök att driva de här programmen in i klinik då. Så med det tackar jag för mig och välkomnar upp Maria för lite frågor. Ja, stort tack. Jag tänkte att full fokus är på Karma-studien, så jag tänkte att vi börjar just lite med den. Du har nämnt att första patienten kommer ni planera att behandla efter sommaren. Mm. Kan du bara kort recappa studiedesignen? Hur många patienter är del 1, hur många patienter är del 2 och så vidare? Mm, absolut. Så, som du ser, det är två delar som studien är uppdelad i. Den första delen är på 12 patienter. Det är en primärt safety vi tittar på naturligtvis. Det här är first in human. Så det är första gången vi är inne i klinik, inte bara med den här kandidaten utan även med iTank. Så syftet är att ta reda på max tolererbar dos. Att sen testa i steg 2 på ytterligare 6 patienter. Viktigt att nämna när jag tar upp det här är ju att vi ökar i dosen gradvis. Men i den första delen av 12 patienter så har vi 6 utav dem som vi förväntar oss ska få max dos. Och sen 6 till då, så att poängen med det är att det är totalt 12 planerade patienter som kommer få maximalt tolererbar dos om allt går enligt plan. Vilket vi bedömer är ett adekvat underlag för att ändå dra några konkreta slutsatser kring inte bara safety utan även effekt då för den här terapin. Mm. Och AT-terapin är ju, det är inte som vilken tablett som helst, det är en ganska kanske komplicerad tillverkningsprocess. Kan du berätta lite om det? Vad har ni för samarbetspartner för att ta fram den här terapin? Hur tänker ni med den processen? Ja, men det är en bra fråga. Det här är autologa terapier. Autolog betyder att du tar cellerna från patienten för att tillverka själva terapin, så att det här är skräddarsytt. Det börjar med att man tillverkar virusvektorer hos en kontraktstillverkare om man inte har egna faciliteter. Men för de små bolag som är det vanligt att man lägger ut produktion på tredje part. Så vi har använt BioNTech som kontraktstillverkare för virusvektorerna. Vad används de till? De används till att behandla T-cellerna så att de uttrycker den receptorn som sen binder in till den måltavlan som man har valt då för behandling. Måltavlarna på tumörcellerna, i vårt fall är det en anti-CD20-receptor. Men man använder också virusvektorn för att beväpna T-cellerna med iTank-plattformen. Så att när vektorerna har producerats hos kontraktstillverkaren så skickas de till GMP-faciliteten. Och när patienten ska få sin behandling så börjar man med att boka in leukaferes på sjukhuset. I vårt fall är det Uppsala Akademiska sjukhus. Då går patienten dit och så tar man blod från patienten för att komma åt T-celler. De här skickas sen till Vecura, Karolinska Huddinge, som är GMP-faciliteten som sen konstruerar CAR-T-terapin för den enskilde patienten. Och då behandlar de T-cellerna med de här vektorerna som de har fått från BioNTech. Och skapar själva CAR-T-terapin för patienten. De förökas sen hos Vecura och sen skickas de tillbaka via en transportfirma till sjukhuset och där får patienten sin behandling. Så det är ganska många olika steg och när vi pratar om en VNT-VNT-tid på 17 dagar så är det detta vi menar då. 17 dagar från att patienten får sin leukaferes på sjukhuset, tillverkning sker och sen att de skeppas tillbaka och patienten får tillbaka CAR-T-terapin optimalt då 17 dagar. Mm. Och studien kommer att bedrivas då i Uppsala och på Huddinge då? Ja, precis. Mm. Yes. Du hade en jättefin slide med lite affärsaktivitet inom CAR-T-området och så. Men jag tänkte fråga för Elisera då. Vad hör ni från marknaden? Vad säger olika key opinion leaders? Hur ser den processen ut för er? Hur engagerar man de här intressenterna? Vad gör ni för någonting? När vi är ute och pratar med potentiella samarbetspartners och pitchar iTank-plattformen, för det är egentligen det som är huvudfokus. Jag ska också säga att när vi är ute och pratar med andra bolag, även om fokus ligger på att utlicensera iTank, så presenterar vi alltid hela portföljen. I slutändan är vi ute efter att licensiera samtliga kandidater vid något skede. Så vi missar ju aldrig möjligheten att presentera allt vi har, så att säga. Men själva budskapet kring iTank tycker jag tar sig emot så som vi förväntar oss. Vi har ju en bild av hur iTank kan hjälpa andra CAR-T-utvecklare att nå framgång i solida tumörer. Och det vi hör när vi pitchar det här, det är
precis som vi själva anser att det finns ett stort behov av nya beväkningsteknologier. CAR-T-terapier är väldigt spännande, men de har stora utmaningar i det solida området och det finns ingen självklar lösning idag. Och vi kommer med ett alternativ till de här utvecklarna, så att jag tycker att det tas emot bra. Vi blir naturligtvis hjälpta av den här publikationen som jag nämnde tidigare, Nature Biomedical Engineering. Det är lätt att komma med påståenden, men här har vi faktiskt en publikation i ryggen, så det betyder mycket. Sen kan det också vara värt att nämna att just måltavlan för ELC401, EL13RA2-måltavlan i glioblastom är också någonting som vi har fått bekräftat upprepade gånger att det är en spännande måltavla och en relevant måltavla för den här indikationen. Så det kan också vara värt att nämna. Mm. Ni har ganska bra fäste ute i akademin och på det sättet, och ni har varit väldigt skickliga med att säkra mjukfinansiering just med tanke på det teamet ni har med professor Essand och så. Men ni gjorde även en emission i våras. Kan du berätta lite vad är planerna för det kapitalet? Absolut. Ja, men, vi har genomfört en ny emission. Vi tog in ungefär 28 miljoner kronor för emissionskostnader. Vi har, som jag nämnde under presentationen här, har vi ju fått ganska mycket mjukfinansiering. Jag har inte nämnt heller att ADVIN-studien med ELC100 i neuroendokrina tumörer är fullt finansierad via en stiftelse som är fokuserad på neuroendokrina tumörer. Så kapitalet vi tog in var framförallt för att kunna slutföra rekryteringen och behandlingen av de 18 patienterna som är planerade i Karma-studien. Sen så får vi följa upp dem bortom den behandlingen, men det är viktigt att vi kan få in patienterna och behandla dem. Och det tror vi att vi kan göra inom den tiden vi har med den kassan vi har. Så att vi har en runway till ungefär mitten på 2026. Och det viktiga att påpeka där igen, för jag nämnde det innan, det är att i slutet på 2025, om allt går enligt plan, så kommer vi kunna rapportera data från de 12 första patienterna. Vilket vi bedömer är en väldigt viktig milsten som dels guidar den fortsatta utvecklingen av programmet, men också vi tror kommer vara en viktig katalysator för partnerdiskussionerna vi har. Inte bara för ITANK utan framförallt för själva programmet 301. Då. Mm. Otroligt spännande tid. Ja, så jag ser fram emot att följa er utveckling med Karma-studien och de andra tre projekten också. Tack så mycket. Stort tack för att du kom hit. Tackar.